Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Dr. Golf på Hammarö Golfklubb. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad. Ja, Jocke Nygård, finaldags. Ja, nej, det ska bli kul. Vi har spelat bra på vägen. Nu är det bara att lämna det som är bakom oss. Och nu är det final som händer, så det är bara att köra igen. Det var lite olika karaktärer på kvart- och semifinalserien. Ja, kvartsfinalen var mer fysiskt spel och lite tajtare matcher kanske. Nu mot Rögle har det varit... jag tycker ändå vi har fört spelet bra på ett bra sätt och haft långa anfall på de långa stunder. Det var väl egentligen bara en period som var riktigt dålig och det var den i Ängelholm nästa senaste matchen. Så vi har en bra känsla. Och du petar i överväxeln här också, du jagar dem. Vad säger du nu? Du petar i överväxeln också, du är överallt på plan. Ja, nej, men jag känner mig pigg. Jag tycker hela vår kedja har varit bra i forechecken och känns pigga allihop. Och tycker alla linjer kuggar i varandra bra och spelar på ett bra och givande sätt. Vad är det viktigaste här nu då, tänker du, inför finalspelet? Ja, men jag tycker fortsätter som jag gjort. Sen är det väl små detaljer som ska rättas till. Rätta till lite hur Luleå spelar, kolla på dem lite. Men annars rent inställningsmässigt och så där ska vi fortsätta på samma vis. Känns det att det är skön puls i stan? Ja, absolut. Jag menar, det är en jäkla hockeyfeber och det sprider sig hos oss också, så det är kul. Ja, så det ska vara. Det är så det ska vara. Finaldags. Ja, det ska bli kul. Det ser vi fram emot, så att jag tycker vi har spelat en bra hockey och gett oss chansen att vara där, så att det känns bra. Fick in en bättre känsla i slutet av grundserien, men när kände du att det kunde bära så här långt? Nej, men det har väl funnits potential i laget, tycker jag. Jag menar, det är väl mestadels är det spelarna som gör det, så det är de som har steppat upp den stora delen. Och sen har vi väl känt, även sen jag kom i alla fall i grundserien också, att vi matchar topplagen där i slutet på grundserien och vann mot några och förlorade mot några, men att vi ändå hade ett spel som vi kände kan ge oss en chans att gå långt. Och nu har vi gjort ett bra jobb här några veckor och ska väl försöka slå ut Luleå också. Lite olika karaktär på kvartsfinalserien och semifinalserien. Vad kan vi förvänta oss i den här finalserien? Ja, vi får väl se. Men Luleå spelar ju på sitt sätt med mycket fart och mycket kamp och bra defensivt. Så på något sätt så kommer det nog bli en tajt serie, tror jag. Vi har inte släppt in så jättemycket mål heller. Så att jag skulle gissa på tajt och jämnt och ganska målsnålt. Det känns som att ni har i alla fall på forwardsidan en bättre bredd. Ja, det är möjligt. Vi har väl gått ganska med fyra lines ganska mycket och känner väl att vi har fyra lines som bidrar. Så vi känner oss trygga med det och sen har ju, jag tycker de har ett ganska brett lag också. Sen har de ju lite spets på Omark och någonting. Ja, hur resonerar du med Omark? Att det är en bra spelare som har varit bra i slutspelet och i hela säsongen, så att det är klart att det är en toppspelare i den här ligan, så att vi får försöka ligga tätt på han och se till att inte ge han för mycket utrymme som på många andra. Men då, bägge serierna som Luleå har haft här, så de ligger tätt på honom ändå, eller då extra du ska göra? Nej, jag vet inte. Han, ja, men det är ju som sagt en bra spelare, så att vi får ha ett extra vakande öga på honom såklart. Men jag tror inte det finns några supermediciner och vi tänker inte ändra om hela vårt sätt att spela för att vi möter han. Så att vi får anpassa oss lite grann. Men du ska som vanligt matcha från match 1. Ja, vi får väl se hur vi lägger upp det exakt. Men vi ser fram emot det. Det ska bli kul att det drar igång på lördag. Någon dag här till final. Vad tänker du? Men jag har en bra känsla. En riktigt bra känsla. Nu har vi haft en ledig dag. Kanske inte var den bästa träningen jag hade idag, men det känns som att en bra atmosfär i någon rum. Jag tror att alla är jävligt taggade på det här. Nu har du varit här något år. Nu är du där som man hade förväntat sig från början. Ja, men precis. Det är klart att när jag kom tillbaka till Färjestad så hade vi haft guld i sikte ett par år, verkligen. Och vi har inte riktigt fått till det här spelet som vi har nu. Det tycker jag är mycket mer komplett än vad det var när vi kom. Vi har bytt ett ånglok nu i slutspel, så det gäller att
fortsätta där vi har börjat och inse vad som krävs av varje individ för att bli framgångsrika. Och det biter bättre för dig nu än vad du har gjort tidigare. Ja, men verkligen, det klickar lite bättre nu. Ja. Delvis för att jag tycker att vårt spel passar mig mycket bättre nu än vad jag gjort förut. Jag tycker att jag har mycket mer go, får utnyttja min styrka och min räckvidd och försöka bibehålla farten hela tiden mot skridskorna, och det gör ju att det underlättar mycket för mig. På samma gång lite lugnare när du har pucken också. Ja, men det är klart, det går hand i hand med självförtroende jämt med att man får pucken i tillfällen där jag har mer tid än jag haft förut, och det gynnar mig. Och så alla att man sett har vetat att det var ett ruggigt bra skott, och så när du fått visat också. Ja, men som jag säger, känslan är väldigt bra. Det är klart att man får lite självförtroende när det rinner in några mål sådär, så att bra känsla. Vad tänker du spelmässigt här då inför, för du ska ju en av loket här nu till finalspelet? Ja, men det är ju fortsätta på den inbitna vägen som jag säger. Vi har byggt upp någonting, vi har någonting på gång, men det krävs att alla stämplar in. Det krävs att vi bibehåller den fysiken, den farten och vara tuffa. Kan tycka att vi kan, finns lite mer att hämta på bortaplan, vi har varit riktigt bra hemma. Men finns lite mer att hämta på bortaplan, så det kanske vi kan rycka upp oss lite grann. Vad tänker du här nu då? Det är det viktigaste på hela året och roligaste? Ja, men klart det är helt otroligt roligt. Atmosfären i arenan har ju varit helt otrolig, och jag tror inte det kommer bli något sämre nu heller. Så att, jäkligt bra känsla inför det som kommer skall. Finalen någon dag, vad tänker du? Det ska bli väldigt roligt. Det känns som att vi har spelat bra i både kvart och semi och förtjänt av den här platsen. Så nu är det bara gasa in i kaklet. Du har ju varit bra hela säsongen, och den senaste säsongen har du spelat din bästa hockey här i Färjestad. Ja, men det känns bra. Det känns som att vår formation har spelat bra här på slutet också. Så det känns bra inför finalen. Och sen känner du att du kanske gick ner en aning här i slutet av grundserien. Så nu är du tillbaka. Nu ska du vara med och avgöra det här. Ja, men jag tycker det känns bra hela säsongen, så det är bara att fortsätta. Matchbild då, vad tänker du? Det vet jag inte. Vi har inte kollat så jättemycket video. Vi har bara kollat lite snabbt, så vi får börja kolla lite mer på det nu och se hur vi kommer lägga upp det. Du har ju inte spelat någon final tidigare. Känner du att det börjar bli lite puls? Nej, inte än. Jag tycker mest det ska bli roligt. Ja, Patrik Lund avstängd här på slutet, men nu ska du tillbaka igen. Ja, nu är det inte långt kvar. Se ljuset i tunneln. Det är självklart att det var tufft att sitta vid sidan av och titta på. Och så som matchen såg ut sist också, så var det riktigt nervig match att se från sidan. Så skönt att ha det avklarat semifinalerna och blicka fram mot finalmatchen här nu. Färjestad vann för 11 år sedan, och då var du med. Ja, precis. Vi får ladda om batterierna här och se till så att vi tar hem guldet och Karlstad igen. Men det är en lång väg dit. Vi vet att det är riktigt hård jobb som krävs, och vi kommer möta ett bra lag, så det kommer bli många jämna matcher, tror jag. Det är ju många år sedan, och det har ju hänt mycket inom hockey. Men finns det några jämförelser som du kan ta fram på det laget? Jo, men jag tycker väl framförallt att man får ihop ett lag liksom som inte funderar så mycket, utan man känns ganska självklart i spelet, hur reda ut, alla litar på varandra, och att man oavsett situationen, om man ligger under eller om man leder, att man fortsätter att köra på liksom. Så det är väl den likheten som man kan dra hittills. Det känns ju här som ju längre säsongen har gått att ni har fått en bättre och bättre känsla i gruppen. Ja, men jag håller med. Det kändes som när man kom hit från början så var det lite skakigt och lite oroligt i själva känslan sådär, men det känns som att det är ett helt annat mindset nu liksom i när man kommer ner till hallen och hur det känns på matcherna och sånt där. Så det är klart att det är en positivare bild för våran del. Finalserie, hur kommer det se ut, tror du? Det kommer bli tajt. Det är två bra lag som möts. Det kommer bli detaljer som vanligt som avgör, så det gäller att fokusera hela tiden. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Dr. Golf på Hammarö Golfklubb. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.